Den enda skillnaden det är att vi officiellt inte har sänt några soldater till Ukraina. Men vi finns där indirekt. Vi finns där på något sätt, kan jag säga. Och det är inte bara vi, utan det är många. Och vi har skickat vapen i en otrolig mängd. USA har nu skickat vapen för nästan en amerikansk, 10% av en amerikansk försvarsbudget. Man har skickat vapen för 600 miljarder till Ukraina. Så det här är mycket större än bara en konflikt mellan Ryssland och Ukraina. Och då kan vi titta på de ryska krigsmålen. Man kallar ju det här för en militär specialoperation, vilket innebär då att man inte använder alla nationella resurser och man har satt upp begränsade målsättningar, så det är ett begränsat krig. Man skulle kunna sälja in det lite billigare. Och det handlar om att stoppa NATOs expansion, det var det här som var beslutet i säkerhetsrådet, men också att skaka om den omnipolära världen. Alltså, det finns en del av världen som kallas för BRICS, en ekonomisk samarbetsorganisation mellan Kina, Indien, Ryssland, Sydafrika, Brasilien och nu har Argentina gått med och Iran. Våra favoritländer för USA. Och de här menar att det är slut nu på den globala världsordningen. Det ska bli en regional världsordning där varje stort land ska vara dominerande. Och naturligtvis så ska Ryssland vara dominerande i sin stad. Det är det man tycker. Och man vill ju då förändra det politiska ledarskapet i Ukraina. Och sen då fullborda degraderingen av den ukrainska försvarsmakten. Och vi har nästan kommit till en situation där de här målsättningarna har blivit precis tvärtom för Ryssland. Att man har fått en större NATO-expansion. Man har stärkt det politiska ledarskapet i Ukraina på ett påtagligt sätt. Och man har degraderat sin egen försvarsmakt. Och det kanske är som så att man även har försvagat sitt eget politiska ledarskap och att det blir en ändring. Nu tror inte jag att det blir någon jätteändring här, men det kan vara så att Putin, när inte systemet vill ha honom längre, då kommer han tas bort av systemet. Men det är systemet som styr Ryssland. Nu när superfilosofen Dugin säger att Putin är en idiot och att när han har gjort så mycket dumt så borde han gå, då är det kanske en antydning. Det har kommit betydligt mer kritik mot honom nu de senaste veckorna. Här har vi däremot då en person som har stigit i graden och han kommer väl bli ett föredöme för oss när vi ska titta på strategisk operativ verksamhet eller strategisk politisk verksamhet. Och vad var alternativet för honom? Sticka ifrån Kiev eller försvara landet? Han sa till amerikanerna, ge oss vapen istället. Ryssland ska inte komma hit. Vi ska sätta oss emot. Det handlar om ett existentiellt krig, ett totalt krig där man använder alla resurserna. Och vad gör Ukraina? Jo, de mobiliserar direkt. Så alla män, vad är det nu, 16 till 60, de är i civilt försvar eller militärt försvar i Ukraina. Och sen gamlingarna, de kan åka om de klarar det, kvinnor och barn. För att de kan bli en belastning i Ukraina och man kanske inte kan skydda dem heller. Så målsättningen nu för Ukraina, den är väldigt absolut. Man ska befria alla områden. Och alla områden, det innebär Luhansk, Donetsk och Krim. Vad ryssarna säger om det, det får vi väl säga. Men inte nog med det, man vill också inrätta en krigsrättstribunal mot Ryssland. Och det har man redan signalerat både från EU och ifrån USA att Ryssland kommer få betala ett krigsskadestånd som är väldigt omfattande. Sen om man nu ska ställa åtminstone de 1000 personer som finns i det offentliga systemet inför detta, det återstår väl att se. Men det är många i så fall. Så det är absoluta mål det här. Och det är väl det här som kanske är problemet då, om man ska prata om någon form av fred. Så Ryssland och Ukraina kommer inte att förhandla fred med varandra på egen hand. Utan det kommer förhandlas från något annat håll. Kanske USA och Kina är de som löser ut det här och EU.
Lägesbilden 13 november såg ut så här, och det här var ju de stora nyheterna, framförallt att man hade tappat det här området, Kherson. Ni ser, det är inget litet område. Och i Kherson så fanns det någonstans mellan 5 till 10 000 ryssar i hela det här området, så säger amerikanerna, och ryssarna 20 till 30 000. Och hur de kunde retirera här utan större förluster, vilket det ser ut som, det är ett mysterium, om man inte kommer överens om att inte fortsätta striden här. Det hade blivit väldigt stora förluster på båda sidorna om man hade fortsatt det här kriget. Så jag tror att man backade, men det är bara mina tankar. Hade man fört krig här hade man krigat till sista man. Det hade blivit enorma förluster på båda sidorna. Och Ryssland hade förlorat. Och det här är en av anledningarna då till att ryssarna drog sig tillbaka. Ukraina har fått ett artilleri där man kan skjuta bort rum och våningar. En sån precision. Precisionen på det här är 1,5 meter. Det här är HIMARS-systemet från USA. Så man slår av de här broarna. Ryssarna byggde pontonbroar på nätterna. Sen så sköt ukrainarna sönder dem. Tänk er hur man ska försörja 20 till 30 000 man med vatten, mat, ammunition, kläder och allt vad det är för någonting. Nej, de här broarna, den här floden, det utnyttjade Ukraina på ett väldigt smart sätt. Så logistiken, skulle jag säga, knäckte ryssarna. Plus att man också kunde angripa ledningscentrar och sånt på djupet. Man kan skjuta åtminstone 10 mil med de här, och har man rätt grejer, då kan man skjuta upp till 40-50 mil med de här systemen. Nu kommer det obehagliga bilder här. Det här har drabbat civila i mycket större omfattning än vad vi har klart för oss, för att vi har inte sett hur det ser ut i de ockuperade områdena. FN har inte kommit in där, och det som man har använt här mot civilbefolkning, det är ju olika typer av klustervapen och också tunga spränggranater. Och det som ni ser på vänster sida, det är termobariska vapen. Och det är de som har en värmeutveckling på 2000-3000 grader. Så när man kommer i ett sånt område, då är det ingen som överlever det. Så det är inte ens ett medicinskt problem. Men det är ett väldigt brutalt krig. Man använder de här vapnen på ett sätt som inte vi har sett sedan kanske första världskriget och de värsta bombardemangen i andra världskriget. Och det här innebär att det är en enorm slakt av materiel och människor. Och det här är det ryska narrativet av hur mycket man har förstört av den ukrainska försvarsmakten. Och med tanke på att Ukraina hade 150 flygplan när det här började, så kan man bli lite tveksam när man ser de här siffrorna. Nu har de fått lite extra flygplan i och för sig, men sån här rapportering får man vara lite tveksam till. Men ni ser ändå, det är en enorm mängd med material. Och det här handlar om 60 stridsvagnsbrigader bland annat. Och jag tror inte Ukraina var ens i närheten av de siffrorna. Och den ukrainska sidan, de är inte sämre då. Och de pratar ju om 81 000 döda ryska soldater. 81 000. De ryska markstridsstyrkorna är på 280 000 man. Det här skulle nästan, ja, det är mer än en tredjedel i så fall som man skulle ha förlorat. Amerikanska källor talar om lite andra förluster, men väldigt höga också. Och det här är ryska soldater som har dött, som man har. Man publicerar de här början av kriget, man har slutat med det nu för det blev för mycket.
Men det här var de som stred bland annat utanför Kiev. Och ni kan säga på dem att de är unga och ni kan säga att de har mycket medaljer. Och det här är en enorm kompetens som ryssarna har förlorat. Och det här kommer man inte kunna återskapa. Det här är en generation som man har förlorat. Och de här, Ryssland sattes utanför Kiev på flygplatserna och de togs till de här sjukhusen som fanns i Belarus. Och om ni vill läsa lite mer detaljerat hur skadepanorama och sånt ser ut så kan jag rekommendera den här artikeln. Och det är CNN som har gjort det här. Så det här var läkare som blev tvångsrekryterad, hur man kan bli det, till att jobba där. Och när han hade jobbat klart så sattes han i fängelse en och en halv månad för att inte det här skulle komma ut. Och det här är vad amerikanerna säger, att över 100 000 är skadade och döda på båda sidorna. Och jag vet inte, det känns som det här är lite överdrivna siffror om man tittar på det här. Men det kanske är en antydan om att man borde stoppa det här kriget, att det är så mycket. Om man talar om 50 000 döda på den civila sidan. Men jag har fått ukrainska uppgifter på att man tror att det kan vara mer än 50 000 som dog i Mariupol av civila. Men det är ukrainska uppgifter och jag tror inte vi vet hur mycket det har blivit. Så man kan också gå in och titta på vad WHO gör för någonting. Jag tror att det här är i underkant. Och här kan jag också säga då att sjukhus blir attackerade, sjukhuspersonal dör och ambulanspersonal också. Så att det är ett farligt jobb. Och jag såg att SVT, för att tala om dem, de visade en tysk dokumentär från Charkiv. Bland annat med sjukhuspersonal och de jobbade 36 timmars pass. Men alla de som var med i filmen hade lämnat Charkiv. Men det var intressant att se hur de jobbade. Det här är medicinsk hjälp som går till Ukraina. Det kanske inte vi har pratat så mycket om. Ni kanske känner till det. Och det här är ju oerhört viktig hjälp att skicka dit. Och inte minst de här mobila operationsanläggningarna som skickas till. Och jag tror vi kommer få höra en hel del här. Johan von Scheeb har ju varit i Ukraina på den här katastrofmedicinska konferensen i Stockholm som går i början på december. Där tror jag vi kommer få höra en hel del mer om det här. Men som sagt, det här är väldigt viktigt för att upprätthålla motståndsviljan. Det vi har sett här också, det är att det är en annan hotbild nu från det civila samhället. Och det här blir man lite förvånad när man tittar på, det här är de drönarna ni har sett och det var det här man sköt en hel del nu senast. De kommer från Iran och de här går 185 km i timmen som ni säger där. Men det som är det anmärkningsvärda här, det är ju räckvidden på dem. Så de här når var som helst i Sverige ifrån uppifrån Murmanskområdet, Sankt Petersburg eller Kaliningrad. Och med en laddning med högvärdig ammunition som är på 40-50 kilo så gör man en väldigt stor skada. Och det här är den drönartyp som vi har sett, Sala, som ryssarna använder. Och det här är bara 3-4 kilos sprängkraft i den här. Och ni ska få se vilken effekt den ger. Snart. Och det här är den kinesiska varianten och den här sägs kunna gå 1000 mil. 1000 mil. Och ni ser att den har en hel del vapen. Så de här drönarna, de kan man
ha ute på havet för övervakning och man kan ha dem också över territorier. Och det här har nu kommit som liksom det vertikala hotet har kommit som en väldigt stor sak här. Det här är siffror från Nagorno-Karabach. Och då kan vi säga att av 143 bekämpade stridsvagnar så slogs 101 ut av sådana här tränare. Så en verkansgrad på 70%. Och jag som artillerist 91% på artillerin. Så när de här kommer igenom, det är nästan som varje sån här träffar. Skjuter man artilleri så kanske träffar en granat av 10 eller en av 12 i bästa fall. Så de är väldigt effektiva. Nu ska ni få se när man slår ut ett fordon här. Det här är en haubits, bandgående haubits. Och UAV-erna, drönarna, de mäter in och sen så kommer den här nu från höger sida. Ser ni att den flyger in där. Nu när jag tittar på den här så ser ni att det blir rök, ni ser personal som springer därifrån. Och nu är det en termisk bomb det här, så de här 3-4 kilorna, de freter igenom den här vagnen. Så de går in i vagnen och antänder då olika oljor och annat och kanske drivmedel. Och sen når de ammunitionen och då blir det en jätteexplosion. 3-4 kilo. Det här ändrar liksom villkoren, kostnaden för en sån här, ni ser vilken explosion. Så kostnaden för den här är liksom ringa jämfört med vad de kan ställa till. Och ukrainarna har ju varit väldigt framgångsrika med sina drönare, inte minst inledningsvis här. Och så där lätt kan man slå ut då ett fartyg. De här drönarna går ungefär 4 mil, så de är ju medbundna till den här taktiska striden. Det här är exempel då på iranska drönare. Och titta på räckvidderna och hur mycket de kan ta med sig och vilken flygtid de har. Så de här kan i princip då avlösa varandra, så att man får räkna med att det kommer vara drönare i luften hela tiden om man inte har medel att plocka ner dem. Och här var den vi såg tidigare, där har de plockat ner den till 2000 km. Och här är de riktigt stora som man har. Så Iran, Israel, Turkiet är duktiga på att göra sånt här. Och sen naturligtvis Kina och USA. Det här är den amerikanska arméchefen och han säger att det som är viktigt nu är att vi skjuter långt, att det är high tech och att det är en hög effektivitet, en hög dödlighet i det. Så man kommer skjuta in mot flygbaser, man kommer skjuta in mot hamnar eller mot infrastruktur om man vill sluta. Ja, vi hoppar över honom. Och så här ser den framtida striden ut. Alltså man använder sig av sensorer, mäter in. Det är väldigt viktigt att veta var saker och ting finns. Och sen så har man robotar som utför mycket av det här. Och sen är det människan som kommer in i tredje hand. Så det är den här utvecklingen vi ser framför oss. Och en del av det här har vi sett i kriget. Och framförallt Ukraina har varit väldigt duktiga på att använda sig av den här moderna teknologin. Så man skulle kunna säga att Ukraina ser var någonstans ryssarna finns. Och ryssarna är lite halvblinda. Vi vet på ungefär var Ukraina finns. Och därför så använder ryssarna mer resurser då för att kunna påverka dem. Vad ukrainarna gör. Så ukrainarna har en mycket högre verkningsgrad i de moderna systemen. Och så här ser eskalationstrappan ut. Och det som Ryssland gjorde inledningsvis, det var att hålla sig till den här taktiskt operativa nivån. Det är där man har den lilla striden inom ett djup på kanske 50 mil. Men det vi ser idag, det är att man har flyttat upp den till den politiska nivån. Och hur ska man kunna skada Ukraina om man inte kan vinna det taktiska kriget? Jo, man angriper dem politiskt. Man ser till att det inte går att leva i Ukraina.
Så därför slår man emot energi, därför slår man mot vatten, därför slår man mot förbindelser och sånt. Så att det blir svårt att överhuvudtaget kunna leva där. Och borgmästaren i Ukraina har ju sagt att fortsätter det här, att vi tappar ännu mer el, vatten, avlopp, då måste vi evakuera 3 miljoner människor. Nu är det naturligtvis en del i att äska med luftvärnssystem så att man kan skydda sig mot det här. Men man flyttar över alltså kriget till den här civila delen. Och på så vis hoppas man att man ska kunna kanske börja fredsförhandla. Men det militära kriget där säger jag att Ryssland inte kommer att ha stora framgångar. Så återstår det att säga. Det här är strategiska sårbarheter i Europa, och det här har man ju och naturligtvis tittat in på. Vi ser ju hur beroende vi är. Slår man av de här elförbindelserna, då blir det ganska besvärligt för oss. Vi har ju varit på Gotland här nu. Vi har 2 elledningar som går dit 10 mil i Östersjön. Hur lätt är det att försvara dem? Och vad händer om man skulle klippa någon? Så ser man det här ur ett sjukvårdsperspektiv, så är det ju oerhört viktigt att man har alternativa sätt att försörja sig med el. Helst borde man vara självförsörjande naturligtvis. Så det här är någonting som man har försökt utnyttja då från rysk sida, och även då att trycka upp el- och gasoljepriserna för att skada den europeiska ekonomin. Jag vet inte om ni har sett på era pensionsbesked, men det har varit en positiv utveckling det senaste året. Strategiska mål då. Om Ryssland skulle ta de här målen, då skulle det bli besvärligt för Ukraina. Så våra beroende av energi är väldigt känsliga. Med stor säkerhet skulle jag tro orsaka interna flyktingströmmar i Ukraina och kanske också externa, för att man skulle helt enkelt inte ha någon energi. Man har också spelat ut de här korten med det strategiska bombflyget uppe i Nordnorge. Vansinnigt att överhuvudtaget ta upp dem dit, men det var en markering. Och sen har man ju pratat också mycket om det nukleära hotet. Det ser ut så här. Så går man in på Sveriges Television så kan man hitta kärnvapensimulator. Och jag plockar ut Visby här, eftersom jag har varit där, bor där emellanåt. Och jag tar då en Iskander med 100 kiloton. Och Iskander finns nere i Kaliningrad. Den tar ungefär 3,5 minuter att nå Gotland. Och inte ens de militära styrkorna där kommer att kunna i så fall få skydd. Och skulle den detonera så skulle det här bli effekten. Eldklotet i mitten, sen strålning och sen tryckvåg. Och så här ser det ut. Och jag tror den här bilden är en bra förklaring till varför jag inte tror att det här kommer att ske. För att det här går, det här är för mycket. Det kommer, jag tror inte att det går att hantera en sån här eskalation med kärnvapen. Så det är för avskräckande i sig själv. Men vi diskuterar kärnvapen väldigt mycket nu, och vi har haft politiker som jag tycker har uttryckt sig väldigt konstigt om det här kärnvapen ska överhuvudtaget. Det här är den sista bilden då. Det här är hämtat ifrån Israel. Det här är sånt vi använder i
säger till oss att när det händer saker och ting, vi blir ju överraskade. Överraskning innebär att vi inte har beredskap för det som vi blir utsatta för. Det som är intressant med överraskningen, det är ju hur lång tid tar det för oss att återställa balansen. Vad har vi för kvaliteter att återställa balansen? Eller kan vi till och med försöka påverka omgivningen så att inte vi blir överraskade? Och det de pratar om här, det är ju det vi ser händer i Ukraina. Alltså att det är den här typen av vapen som man använder, missiler och drönare. Och också teknologiska överraskningar. Man hittar på någonting nytt. Och här tycker jag som sagt att Ukraina har visat sig väldigt kreativa i sina lösningar. Men motståndaren kan överraska oss. Och det här kommer, oavsett hur bra luftförsvar Israel än har, så kommer de, om det blir en sån här konfrontation, så kommer de få stora civila förluster. Och de har världens bästa luftförsvar. De har ett väldigt litet land också. Men de uppskattar att de har 150 000 missiler riktade mot sig. Så det är därför de håller på och krigar väldigt mycket mot Iran och iranska styrkor i Syrien, som inte rapporteras i Sverige. Och om man inte kan åstadkomma och hålla ifrån det här och skydda civilsamhället, då riskerar civilsamhället att falla sönder. Då kommer man in i den här kärnan. Så de här hoten behöver man munter eftermiddag när jag fått det. Men det är det pussel jag kan lägga här. Frågor? Jag satt och tänkte på en fråga. Innan nu i Ukraina så var det mycket det här med cyberattack. Det vi skulle vara rädda för. Ja. Ska vi fortfarande vara rädda för det? Cybermänniskorna menar att man har inte spelat ut de här korten, men cyber, de är ungefär som underrättelsemänniskor, att man behöver ha någonting för att man ska ha ett existensberättigande. Så om det här hotet är så stort, det återstår väl att se. Vi har ett par frågor här. Något som jag också satt och funderade på, det var det här med fake news. Ja. Är det någonting man har sett? Det pågår. Jag vet inte hur mycket av det här som är fake news. Nej. Ja, nu ska vi se här. Den första frågan där tror jag tillhör kanske det förra. Nödlägesplan om brand och säkerhet. Ja. Jag hoppas att det är rätt. Men pandemin ställde in en totalförsvarsövning. Är det något som planeras igen snart? Inte att ställa in dem, men det ska bli en ny. Så att, jag vet faktiskt inte igång i alla fall, och det är nödvändigt att göra och det är prioriterat. Plocka ner drönare, ja det finns möjligheter elektroniskt att plocka ner dem och fysiskt att plocka ner dem. Och det kommer att förbättras, men det är ju medel mot medel. Problemet med drönarna är att de kan bli så många och de har sån precision så att det kostar att plocka ner dem. Och det som är den lösningen jag har sett här som kanske är den bästa, det är laser. Laser kan plocka ner väldigt mycket, men det kostar mycket och det gäller att ha tillgång till det. Men man kommer försvara städer bland annat med laser. Så det tror jag kommer vara det viktigaste. Skyddsrum. Fretbomber. Ja.
Jag tror inte att det är fredsbomber man skulle använda emot skyddsrum. Så jag tror att våra skyddsrum ändå är rätt bra. Jag tycker vi har inte fått rapporter från Ukraina att det har varit problem med deras skyddsrum och sånt, utan det är ju mer att folk har träffats i sina egna bostäder och sånt. Men frågan är om vi har tillräckligt många skyddsrum. Det är väl det. Så att nej, jag ser inte det som har hänt. Det är andra bomber man använder för sånt som penetrerar och går djupt ner i marken. Och de tror jag man kommer använda mot andra mål än civila skyddsrum. Var det något mer? Svara exakt på det, men om du skjuter ner den så går den ju ur kurs i alla fall, men det kan ju vara som så, vi har ju sett att man har skjutit med annat här, att du tar en annan kurs, men generellt sett så när du skjuter ner något då oskadliggör du det, men ett flygplan som faller ner, om det faller ner över ett bostadsområde, det är klart att då blir det skadligt. Men det går att skjuta ner de här drönarna på det här sättet, och det som man kanske undrar över är varför blir ingen skadad av alla de här kulorna man skjuter då, men det blir en stor spridning utav dem. Men just de här iranska som jag visade som gick i 185 km, ser man dem så finns det ju möjlighet att skjuta dem. Men nu kör man ju dem på natten och då är det väldigt svårt att se dem. Men det går. Och det är bättre att skjuta ner dem än att låta dem flyga vidare, helt klart. Ja. Jag tror inte att det är det som är problemet heller, utan det är väl frågan om var man bor, vilka problem bara med höga elpriser. Men tänk er om elen inte finns överhuvudtaget, eller om vi börjar med elransonering. Det kommer ju drabba oss väldigt hårt. Och sen då om det slår på andra saker också då, som drivmedel, då blir det besvärligt för oss. Om vi inte får transporter som fungerar, vi får inte mat och läkemedel och allt vad det kan vara. Men det går att klara av naturligtvis, men de indirekta effekterna, blir folk sjuka så kommer det dö många fler sjukdomar än de som blir påskjutna eller träffade av missilen. Så det är de effekterna man försöker få. Ja. Frågorna, då brukar jag få när tar det här slut och vad händer det sen? Och Ukraina säger att till nästa sommar då ska de ha återerövrat allting. Men kommer det vara slut då? Jag tror inte Ukraina och Ryssland kan få det här kriget att ta slut, utan det måste vara världssamfundet som gör det här. Och hur man ska kunna förhandla fram, det är ju Ryssland som har gjort angreppskriget, det är Ryssland som har den moraliska skulden så att säga i det här, det utvecklas så. Och hur man ska få ihop det här på ett, det återstår att se hur diplomaterna kan ordna det. Och sen har det fått naturligtvis en massa ekonomiska effekter. Kommer Ryssland överhuvudtaget återhämta sig ekonomiskt efter det här? Även om man har ganska omfattande handel med alla.
Och Sverige har ju 75-76% av Sveriges handel med Ryssland har försvunnit sedan 24 februari. Och Storbritannien ligger ungefär på samma siffror. Så vi är världsbäst på det. Tyskland hade 3% minus. Vi hade minus 75. Så att Kina hade många plus. Indien, Brasilien och annat. Nej, det är den stora frågan. Hur kommer det bli sen? Hur kommer världen se ut? Och kommer vi, vad kommer hända när vi går med i något? Kommer vi skicka en brigad nu till Baltikum? Kommer vi att skicka en flygdivision in till NATO och stationera den utomlands? Vad kommer vi göra med våra ubåtar och så vidare? Så det är frågor som hänger i luften här. Men jag skulle tro att det pekar väldigt mycket åt att vi kommer gå med i NATO. Och det kommer också få konsekvenser hur vi kommer att hantera medicin och försvarsmedicin, krigsmedicin och sånt. Ja, precis. Och NATO har ju en försvarsmedicinsk doktrin som är betydligt vassare än den som vi har. Så det innebär att man måste förstärka, inte minst på transport- och logistiksidan. Men vi har ju väldigt, väldigt lite försvarsmedicinska resurser i Sverige. Vi måste ju lita på er. Jag tror att de har många sår att slicka nu. Man har tappat väldigt mycket kraft. Så jag får den frågan när jag är på Gotland. Så kommer de att attackera Gotland och sånt. De har inte kapacitet att landstiga eller att luftlandsätta. Men de kan störa, de kan förstöra möjligtvis. Men tillhör vi NATO så ser jag det som väldigt osannolikt. De skulle göra det. Och även om vi inte gör det så ser jag det inte heller som sannolikt. Och vi kan nog sitta trygg i båten ett tag till. Jag var ju tacksamma för att ryssarna inte fick någon sorts depå de ville ha i Slite, va? Ja, de fick den i Karlshamn istället. Yes. De kom ju närmare er. Okay. Nej, vi gotlänningar sa nej, nu är det nog. Ja. Nej, de var en gång för mycket där, så att det får räcka. De var där under Gazprom 1, inte Gazprom 2. De var Karlshamn. Mm. Ja. Så att nästa gång, då vet ni, då är det bara att köra ett sånt här spel och sen så gör ni massor med triage och kommer med förnuftiga lösningar hur vi ska få en bra genomströmning. Då kommer ni klara mindre problem än annars. Ja. En varm applåd. Mm-hmm.